Tack så mycket för den prognosen, Linda. Och här står jag med Fridas, nu ska vi se, 191-bladiga kniv. Precis. Är det korrekt? Ja. Om man liksom vikt så, och så har man bankat, och så har man vikt 191 gånger. Precis. Det är inte jämnt helt bort med två. Varför inte 190 gånger? Ja, exakt. Där. Så, ska vi gå igenom dagens matlagning? Därför att första gången gills inte, utan när du viker... Ah, skit i det. Idag, så tack för att jag får komma igen. Förresten. Ja, det är jätteroligt. Du ska få berätta om allting här så småningom. Men vi kan väl i alla fall tisa med att du har varit i Japan. Ja, precis. Absolut. Jag kom hem för 2 veckor sedan ungefär. Jag har varit där i samband med det här nya restaurangen Tak som vi bygger vid Brunkebergs torg i olika... Vad spännande! ...samarbeten. Och du börjar redan steka fastän att det är en lång reklampaus här. Men, jag är strax sugen tillbaka. På att dra i kycklingen så att vi får äta den i tid. Vi är snart tillbaks. Ronge ska laga god mat till oss alla. Det här kan man göra hemma som du ska göra också, eller hur? Absolut. Det är en superhärlig enkel kycklingsallad med ekologisk kyckling. Lite svamp, miso och en svensk typ av gari. Det är faktiskt, gari är ju det man har till som syra till när man gör sushi. Och då har vi tagit fram en egen inför till den nya restaurangen jag håller på att göra. Infuserat ingefära i kålrot. Det var jättegott, jag måste äta lite till. Kanon. Och så ska vi steka lite kyckling. Kålrot? Ja, precis. Som vi har picklat i en sockerlag och smaksatt med ingefära. Supersmarrigt. Jag har marinerat lite löskokta ägg i en kimchi. Och vi ska göra en miso-dressing som du kan få börja med, Jenny. Och jag har tagit med 3 olika sorters miso där. Mm. En vit, en röd och en brun. Och jag tänkte faktiskt att vi skulle göra på den röda. Och det är med... Det är den röda? Den. Det är den röda. Precis. Ja. Och det är med röda sojabönor. Ja. Du kan börja blanda här. Hade du lagt en klick vaniljglass här så hade jag börjat mumsa med kolasåsen till, helt enkelt. Ja, precis. Men okej, hur mycket... Du kan ta... Ja, men det blir bra. Och så ska vi smaksätta med soja, sesamolja och lite vatten. Som du har i den lilla kannan där. Ska vi köra färdigt kycklingen i ugnen sen? Du kan steka den nu så att den blir gyllenbrun. Och så ser vi hur tjock den är. Så eventuellt kör vi den i ugnen. Jag har ingen aning om proportionerna. Precis. Men lite till. Så blir bra. Och sen några droppar sesamolja. Det har jag haft i redan. Lite för mycket. Det är lugnt. Och så tar du ungefär hälften av allt det vattnet och så vispar du runt det. Och så får vi smaka sen. Den här kolroten tar lite till. Eller hur? Visst är den god? Det var nästan bättre än originalet. Eller hur? Det är det. Det är faktiskt det. Vad kan man ha den där med till för olika... Vi ska ju ha den nu i salladen som en pickles istället för picklad gurka eller sådär. Så att det är ju en väldigt... bra ingrediens som man kan ha till mycket när man vill ha en fräschör i... Fläskkotletten kanske? Ja, men absolut. Det skulle också funka. Jag tyckte jag läste någonstans att... Du kommer tycka att jag hade för mycket sesamolja i tömmen. Att årets julsnaps innehåller ingefära igen. Mer soja, va? Har du hört det? Du kan sätta i en citron också. Jag tycker att det är ganska bra proportion. Kanske lite mer miso faktiskt. Vad sa du? Jo, att årets julsnaps innehåller ingefära. Det fanns ju en som heter Tällberg för länge sedan som var så bra till japansk mat. Okay. Just för att det var ingefära i den. Och så försvann den. Har inte funnits någon sedan dess. Aha, och det kommer en... Jag undrar om du hade läst det. Nej, jag har inte sett det konkret. Men jag tyckte det här så vackert ut. Ja, det ser jättebra ut. Så vänder vi lite. Vad är det för skillnad på de här olika bönpastorna i smak då? Den vita misopastan brukar vara lite mildare och sötare. Och den röda är lite saltare och den bruna där är någonting mitt emellan. Så det är liksom, jag tycker att det är lite roligt att testa sig fram. I Japan till exempel så får man ofta misosoppa som är gjord på röd miso. Fast här hemma gör vi den på vit miso. Mm. Och det är liksom bara för att man kanske inte är riktigt van vid att det finns olika... sorter. Kan inte du hacka löken och det där så att de steker upp lite svamp också? Och jättegott. Vi ska skära salladslöken där. Ungefär i 4 centimeter stora bitar. Du kan ta bort de här. Och sen så kan du börja steka ostronskivlingen, Steffo. Ja.
Men de här den råvarorna måste jag ju få steka i smör. Vi börjar med olja och avslutar med smör. Berätta varför, Frida, så han förstår. Nej, men jag tycker den här svampen nu, så ska vi ska inte steka den egentligen så att den får någon färg, utan att den ska bara bli mjuk. Man kan ju steka svamp på olika sätt, att man vill ha den krispig eller att man vill ha den bara liksom tillagad, och det är det vi ska göra nu idag. Så avslutar vi med en klick smör. Och det där är perfekt. Hur långt går du upp i blasten? Du kan köra hela vägen. Du la hela fadrutten. Det där räcker nog. Precis. Och sen ska vi dela lite kål därefter. Jag har även tagit med lite tagete, som är en jätteparfumerad god blomma, som vi ska smaksätta salladen med shiso, koriander och vitlöksgrodar och tagete. Mm. Den kan du gärna bara få bryta lite så här med handen. Och när du... Jag lägger undan de här och steker de andra också. Yes, det blir skitbra. Vill du ha bladen hela eller ska jag bara riva? Du kan riva. Ja. Hur var du åka till Japan då? Det är ju ett väldigt spännande land. Jag har aldrig varit där. Det är helt fantastiskt. Det är verkligen ett land som inspirerar mig så mycket. Kulturen, maten, atmosfären, allting är verkligen helt fantastiskt. Och eftersom det är den typen av mat jag lagar, så blir det ju extra roligt såklart. Ja. Vad lärde du dig? Jag hade faktiskt äran att få vara elev eller praktisera på en restaurang i 3 dagar. Och det var jätteroligt också att få se verkligen hur man gör grunderna, liksom de japanska teknikgrunderna på riktigt. För jag är egentligen ganska självlärd i detta, har inte gått någon japansk skola. Så att det var jättekul faktiskt. Var de stränga? Mot mig var de kanske inte det, men jag var inte där egentligen och i ett syfte av att jobba som kock. Men det är verkligen en annan typ av hierarki, skulle jag säga, om man jämför med hur det funkar i de svenska kökerna. Men man får ju känsla av hur många år ska man jobba innan man blir en godkänd sushi-kock. Ska jag ta en bräcka där eller vill du ha mera? Du kan ta lite av rödkålen också. Du kan lägga tillbaka allting där på fatet, så ska Steffo få steka det också. Det där. Ja. Det ska alltså i panna. Men precis. Inte kålen eller den? Jo, kålen ska också vändas lite efter svampen där. Jag ska dela de här äggen. Det här är alltså vanliga kokta ägg. Det blir ju lite så här olika. Jag brukar alltid få frågan, hur länge kokar du dina ägg? Jo, men det beror ju på hur stora de är. Ibland är de här är ju ganska små, ekologiska. Det finns stora ekologiska. De här har jag kokat i 6,5 minut. Och, ska den här också rivas? Ja, jättebra. Samma storlek som den där. 6,5, men la du i dem i kallt vatten eller när vattnet kokar? När vattnet kokar i 6,5. Och sen har jag marinerat dem i kimchi base. Det är alltså en chilisås som man kan köpa färdig i butiken och marinerat dem över natten, så får de en jättehärlig så här, typ lite rimmad smak. Vill ni smaka redan nu kanske? Ja. Där. Varsågod. Oj. Eller hur? Lite så här överraskande fermenterat. Väldigt annorlunda. Ja. Det blir en liten annan textur. Men har man inte tid med det, att man vill ligga en dag före i den här missanplatsen med kålroten till exempel, behöver egentligen också göra dagen innan, så kan man ju köpa om man vill göra en quick fix. Vanlig garri och ha vanlig kokta ägg liksom. Det beror på hur mycket tid man har. Det var ju delikat faktiskt. Eller hur? Ja, supergott. Jag tycker inte man ska köra dem mer än så här då. Om du bara vill ha dem lite fjuttiga. Precis. Du kan lägga det precis vid sidan av där, och så ska vi få i löken och kålen där som gäller ju. Du börjar tycker jag är långsam. Så har du... Nej, men det är lugnt. Allt är du värd. Men vad härligt. Vi ser fram emot att få avsmaka det här sen. Och sen så blir det en crème brûlée med soja också. Precis. Men nu närmast så kommer Leif André hit. Han ska ut på en föreställning som är döpt efter honom själv. Leif. Och sen ska vi checka. Hur går det, Frida? Jo, strålande. Vad snyggt. Hej, Maja. Du blev här. Hej. Ska vi ta och slå till på ett glas med en gång? Nej, det ska vi inte. Berätta, vi måste rekapitulera. Vad är det här vi ska få mumsa på? Det är en kycklingsallad med kyckling från Rekogårdar ekologiskt och ett kimchi-ägg. Kålrotsgarri, lite olika örter och din fantastiska miso-dressing som du har gjort. Jag tänkte ju säga det. Lite stekt ostronskivling, vårlök,
Jag har också faktiskt rostad sån här vanlig lök som man köper, man brukar ha på korv med bröd typ. Och smakat upp den med lite chilipeppar. Mm. Så man kan hitta ganska så här sköna lösningar som är lätta för att skoja till sallader och så tycker jag. Har vi någon dryckeslösning på det här? Ja, vi har på tallriken. Det har vi. Och till det här funkar ju egentligen sacka väldigt bra. Men nu har jag valt att jobba bara med vin för att se hur vi liksom kopplar då det asiatiska köket som ändå har lite nordisk influens också till då vin, vad vi normalt dricker, vilket är vin. Och här har jag gjort det så att jag har tagit allting på en och samma druva, men jag har lite olika kvalitetsnivåer. Så man kan hitta vilken klass som då passar en själv. Mm. Och så är det lite olika sockerhalter i de här vinerna. Och det är faktiskt så lite Tyskland, för det här är Riesling och det är Tyskland vi är i. Det är liksom Tysklands stora druva Riesling, även om vi hittar den på lite andra ställen också. Och deras kvalitetssystem faktiskt grundas lite på hur mycket socker man har i druvan, vilket också då avspeglar sig sen i vinet. Tvåan. Hittade du en favorit? Tvåan var god. Tvåan är väldigt god. Mm. Och sistast känner ni där att det är lite annorlunda. Ja, det var det. Det är väldigt mycket socker i den och den är faktiskt tanken till desserten. Till desserten, ja. Men jag tyckte tvåan leder över ettan. Vad har vi då? Och då har vi har gått till Moseldalen. Där kände ni också att det finns lite mer socker i den, men den har också en väldigt mycket högre syra. Så den balanseras ut. Om man tittar på de två olika, första glaset har vi Fals. Mm. Lite billigare variant, ligger runt 100 kronor. Och här har vi 8 gram socker. Så det finns ändå lite socker för att ta hand om. Vi har ju lite chili, vi har ingefära, vi har kryddighet, vi har en del sötma i svampen när vi har stekt den. Så då behöver vi lite sötma i vinet. Mm. I vin 2 har vi faktiskt 40 gram socker. Och det känns ju inte. Det känns sötare men inte så per sött. Per liter. Ja, precis. Mm. Och det här är då liksom döljs av den fina syran som finns. Mm. Så då får man ett väldigt komplext vin och mycket smaker. Mm. Tvåan ligger i en helt annan prisklass. Den är över dubbelt så dyr. Vad tyckte du? Jag tycker inte om försett liksom, men det här den var väldigt väldigt god verkligen. Ja. Ja. Men vad tycker du? Tvåan eller ettan? Ja, tvåan då. Ja, bra. Eller? Tack. Eller? Ja, men, man tycker precis det var inte det jag sa just eller? Ja, jag fattar. Nu lät vi lite snipiga. Nu ska vi ha fredagsmys här då. Men det finns alltså ettan är också ett väldigt bra alternativ. Men som sagt eftersom gramsocker är lite olika så kan det också passa till lite olika saker. Men det som är spännande är att vin nummer 2 då som ändå har en del socker i sig, det känns som man dricker det själv så känner man fruktsötman mer och sen när man tar det till maten så försvinner fruktsötman eller sötman lite just för att det då sänks av kryddigheten helt enkelt. Mm. Om vi skulle ta och prova desserten också. Eftersom du har dessertvinet redan upphällt. Vad fint du har gjort. Och det var då en crème brûlée. Ja, precis. Mm. Det är en crème brûlée som är smaksatt med soja faktiskt. Jag ställer den här så man kan titta på med vanlig, alltså vanlig kikkoman-soja helt enkelt. Så att man får en liten så här salt-karamell-känsla. Och så har jag bara gravat lite citron, eller sockrat egentligen lite rå citron över natten. Och garnerat med lite så här oxalis. Jag tycker att de här örterna är jättefina. Jag har faktiskt det som blommor hemma. Och då kan man bara plocka på ett teoretiskt stadium så var jag motståndare till den här rätten. Ja. Men jag ger mig. Alltså, så god. Det var väldigt raffinerat. Tack. Tack. Tack Maja, Frida och alla ni som har varit med oss idag. Jag önskar er den bästa av helger. Så ses vi nästa vecka igen. Eller det gör vi inte. Jag åker ju till USA och ska rapportera. Men jag håller ställningarna. Se, skål.